från Salming. Och det är Lina Dillner från Bandwagoners. Och det är Therese Morin från A-laget. Vi vill få fram de tre tjejerna. Karin Göthberg, Lina Dillner och Therese Morin. Vi börjar med Therese Morin som i kvalet hade 28,50. Jag daskar varst. Hon väljer rött klappträ. Oh! Ett bra slag. 28,50 kvalet. Jag tror att det där slås ordentligt. En rejäl ökning. Då tar vi Lina Dillner som hade 31,70 i kvalet. Lina som är revanschugen efter länge krövet tävlingar. Alltså 43,40. Ja, vi är din applåd i alla fall. Hon var trea i, blir trea i tävling hur som helst. Då har vi Karin Göthberg från Salming. 45 meter i kvalet. Karin vann alla tre i fjol. Vi tuffar i år. Oändlig. Ett långt slag. 45 meter i kvalet. Vad blev det här då? Karin Göthberg från Salming. Den regerande mästaren i det här. 46,70. Hon behåller titeln. Varsebyn. Fantastiskt. Då ska vi dra in herrarna i det här också då. Och där har vi Fredrik Dahlbom, Linus Nyblad och Johan Boström. Och vi börjar med Johan Boström Salming som i kvalet hade 22 meter. Men jag tror att han vill slå lite längre. Ja, det var 22 meter högt i alla fall. Stor applåd till honom. Linus Nyblad, A-laget. 59 meter i kvalet. Ska vi se vad han drar till med. Han minskar. Längre än 20 i alla fall, men inte lika långt som kvar 59 meter. Fredrik Dahlbom. Från Penguins, Petersburgs Penguins. Hade 61 meter i kvalet. Det är mycket. Really. Vad länge sedan jag kör.
Han där hade väntligen fanns en tom seger. Han kan plocka det. Ja. 22-80 blev det. Ja. Det ska vi se. Han är tredje. Ska vi se, det blir jämnt det här glassen här. Ja, men det är alla tre. 28-74. Då har vi kommit fram till sista grenen i den individuella.